Hej! Idag ska vi titta på det fjärde projektet i sektionen Data Visualization Project på Free Code Camp. Och i den här sektionen så använder vi alltså D3, Data Driven Documents, som är ett datavisualiseringsbibliotek för JavaScript. Och det här biblioteket är då ganska komplicerat, väldigt, väldigt stort, kan vara jobbigt att använda och framförallt så, i alla fall jag, tyckte att det var väldigt jobbigt att lära mig. Och jag ska inte påstå att jag är en expert på det fortfarande, men jag kan använda det för egna grejer. Så att jag har kommit till en nivå där jag förstår det i alla fall. Vi bygger det här med något som kallas för SVG-element. Och det är det vi är uppbyggt på. Och det innebär att vi manipulerar domen med SVG-element. Och SVG står alltså för Scalable Vector Graphics. Och det här fjärde projektet säger att vi ska bygga någonting som kallas för en choropleth map på svenska. Och jag tror att det heter typ choropleth på engelska. För Google fattar vad jag säger när jag säger det. Så jag tror att choroplethen är ganska rätt kanske. Jag vet inte. Men jag hade inte susning om vad det var när jag skulle bygga det här. Och då är det ju tur att det finns den här sidan som heter dtjs.org med en massa exempel. Om vi går in där och kollar kan vi se att en choropleth map, det är en sån här. Så här har jag faktiskt sett förut. I helt andra sammanhang faktiskt. Jag har gjort lite GIS och då gör man såna här grejer. Ungefär. Så att det här går ut på är att ganska likt den heatmapen vi gjorde innan så är det färgbaserat på datan. Så beroende på datapunkterna man har så får de här sektionerna olika färger. Och utifrån det kan man se mönster i den här datan. Så vi kan se att centrala USA har ganska låg arbetslöshet. Medan om vi tittar ner mot Texas och så här, och Kalifornien faktiskt, så kan vi se att det finns ganska hög arbetslöshet här. Här inne. Nu ska jag inte ge mig på att gissa vilka stater det här är, för det vet jag inte. Men här är också väldigt, väldigt mörkblått. Kentucky tydligen. Kan jag säga. Och West Virginia. Okej. Arizona. New Mexico. Visst, Texas är det. Den är det. Så ni ser här. Geografi är inte min grej. Vi hoppar över det. I alla fall, vi ska bygga sådana här. Och vi ska faktiskt göra det utifrån en amerikansk karta, eller en USA-karta. Och det här, det absolut svåraste med det här projektet, för min del i alla fall, det var inte att skriva D3-koden i sig, för att den kände jag att jag hade börjat få rätt bra koll på nu när jag kommer till det här fjärde projektet, vad man ska göra så här. Hur man får in ett tooltip eller en title eller delar igenom datan och så här. Det svåra med det här, det är att om vi tittar på projektbeskrivningen här, går längst ner, så har vi två datasätt. Och det har vi inte haft innan. Och det tog mig ett bra tag att lista ut hur man gör för att få in två datasätt i det här. För vi har alltså ett datasätt här, den som heter CounterData här. Det är den som ritar ut själva kartan. Medan det andra datasättet här är den som vi använder för att kontrollera färger och sånt där. Så att vi har två datasätt som måste användas in i samma promise. Och det där blir svårt. Vi kan inte ha två olika promises. Vi kan inte rita ut kartan först och sen rita ut datan. Utan båda måste ske samtidigt. Och hur gör man det? Jo, det visar sig om vi går på DevDocs här faktiskt. Den sida som jag brukar använda. Så finns det en funktion som kommer i ES6. Som heter promise.all. Den kan vi använda. Och den använder man genom att i den här, om vi kollar på den där, så lägger man in en array här. Och där lägger man in alla de datasätt som man vill ha. Vi kommer ha två, så promise 1 och promise 2. Vi kan ha hur många som helst. De här, eller den här funktionen sen, gör om de här till ett och samma datasätt egentligen. Och ett och samma promise. Jag testade ett bra tag med att försöka nästa de här och det gick inte alls. Men vi kan alltså använda den här funktionen promise.all för att få det att funka. Vi kommer dit.
Vi börjar en ände som vanligt. Vi börjar med HTML-filen. Vi har en CSS-fil och vi har en D3-fil. Och HTML-filen är inte svårare än att vi gör så här. Vi kör en liten M till det. Hallå? Kan jag få... Nu är den taskig mot mig. Jag skulle vilja ha en M på det här. Varför? Vi testar. Vi gör så här. Vi öppnar nu. Nej. Får jag skriva ut koden? Det är inte... Det är oschysst. Doctype. Och det är med... Nej. Det var irriterande, men det var mer såhär. Nu verkar jag inte ens greppa att vi gör någonting. Jaja. Det var inte så jättebra. Vad ska vi ut hela? Det kan vara bra. Det är en gång. Men när jag skrev det här senast. Meta name viewport. Och spola igenom den här sessionen sen. För det här behöver vi inte ha uppe direkt. Yes, jag var ju alltså tvungen att göra det manuellt, det var ju inte spännande. I alla fall, vi kanske ser en liten skillnad här mot föregående projekt. Vi har fem här. Och som vanligt då, så en av de här kommer vara vår DHP.js. Enkelt. En kommer vara CDN till testerna som vi får från FreeCodeCamp. Den måste vi också ha med. En kommer vara den här D3-filen i sig. Och vi kan faktiskt hoppa hit, tror jag att vi kan hitta den någonstans kanske. Nej. Aha, ah, okej. Ja, i alla fall. Vi behöver ha tre olika filer för det här. Och vi behöver då ha lite konstigt här. För om vi kollar på den här. Så är det så, nu hör vi det förresten. Nu är jag osäker, det kanske vi inte alls behöver nu. Nu behöver vi inte alls det. Nu gör jag det. Nu behöver vi inte alls det. Tre. Eller fyra. Fem behöver vi inte ha. Vi behöver fyra. Det är nämligen så att vi behöver ha den vanliga D3-filen som vanligt. Och... Här kör vi som vanligt att vi bara importerar CDN istället för att installera hela. För vi behöver inte göra det. Men, sen har vi en till fil här. Och den här är inte axelfilen som vi har använt hittills. För en corpus map behöver inte ha axlar.
Det finns liksom ingen poäng med att ha axlar på den här. Utan istället så behöver vi använda en annan fil här för att kunna rita ut kartdata på det här sättet. Och den filen heter topo.json. Så topography helt enkelt. Det är för att den datan är strukturerad på ett lite annorlunda sätt så att säga. Och utifrån den datan så hjälper den här till att rita ut den här kartan på skärmen. Och därför måste vi ha den här för att det ska funka.